prova att prata lite. Så ska vi se. Jag heter Chloe Reinhold och jag har fått en hjärnskakning. Ja. Står du längst fram? Åh, nu syns du typ bara på hörnet. Ska jag bida på den lite? Nej. Inte? Nej. Hej allihopa! Och välkomna till en storytime. Som många av er vet som följer oss på Instagram vet att Chloe var med om en liten olycka i onsdags. Du. Jag har inte pannan. Ja. Idag är det fredag. Men vi tänkte ändå, för att det är så många som undrar och frågar, att vi ska berätta lite kort vad som hände. Och hur Chloe mår idag. Ja. Alltså egentligen så var det ren och skär otur, som det nästan alltid är när man ramlar av en häst. Och när man håller på med den här sporten så blir det ju ett par avramningar. Även på OS ramlar man ju av, Chloe. Eller hur? Men vi hade varit ute och ridit i skogen. Och när vi kom tillbaka så ville Chloe rida lite i paddocken. Vilket absolut gick bra, för jag hade massa kvar att göra i stallet. Och stallet är ju precis vid paddocken, så man har ju liksom koll ute i paddocken. Och det gick ju bra. Eller hur? Vi hade från dagen innan ett räcke framme på typ 40 cm som Sessan hade hoppat över. Och så hade vi vattenmattan som de båda två hade hoppat över dagen innan. Så det skuttade lite över och gick superbra. Sen så ville Chloe höja lite. Och då sa jag så, men höj inte så mycket. Så det, ja. Men det var ju lite högre än 40 cm. 95 cm. Ja, det var lite högre. Men det som var då var att Calypso, som många av er vet, eller som ni kanske inte vet, är en extremt känslig ponny. Alltså det, man kan kanske inte tro det, men han är extremt känslig för om det blir lite obalans eller om det kommer saker och kittlar honom, eller om det är liksom, det har ju vi konstaterat också, det här med att ha ett spö som touchar halsen eller vad det än kan vara, så får han ju liksom panik och bara bra. Så det som hände då var att Chloe kom i galopp, inte jättesnabb galopp utan lite lugn galopp, och ska man hoppa lite högre än 40 så behöver man ha lite mer fart liksom. Men han hoppar över hindret, det är bra, men lite liksom i slow motion, så det blir så här hopp och så lite katapult liksom. Varpå Chloe hamnar lite fram på halsen, inte runt halsen men liksom lite på halsen. Och då tycker han är kicklas, så då hoppar han ju till och liksom gör en liten bockskjut. Varpå Chloe flyger liksom rakt upp i luften. Man ser att det här i huvudet, det här i kroppen, så blir det så. Ja, alltså du flög ju rakt upp. Det här såg jag ju, för jag stod och kollade på henne i... Det här är så typiskt som det här får. Då ska de börja bråka där ute och liksom höra... Men du är ut! På riktigt. På lägger. Flög rakt upp i luften, rakt ner, landar på huvudet. Bara, jag ser huvudet liksom böjer sig åt ena hållet, kroppen åt andra. Och sen tillbaka igen. Alltså det var så hemskt. Och Chloe ställde sig upp och bara... Mamma, jag bröt nacken. Och sen så, du var ju helt väckad. Minns du ens att du sa det? Nej. Nej. Och jag bara, sätt dig ner. Och du sätter dig ner. Jag springer fram. Får lagt dig ner. För det vet jag ju liksom. Har man skadat nacken eller på något sätt fått smäll mot huvudet, så ska man bara lägga sig platt ner. Så att man liksom inte på något sätt förvärrar den skada som kan ha blivit. Hailey kommer ut, tar Calypso, han bara står där och kollar på Chloe och bara, nej, det var ju inte meningen.
Så jag då börjar med en gång, man kan röra fötter, tår, armar, ben, du vet, klämt mina händer. Men sen var det ju bara ringa till 112. De svarade direkt, jättefort. Men man blir ju helt handfallen och bara såhär, gud vad ska jag säga, vad helt, alltså man blir helt förvirrad. Jag blev i alla fall det, alla gånger inte blir det, jag blev det. Men hon var fantastiskt bra, hon jag pratade med, och under tiden som hon hade larmat ambulans så pratade hon fortsatt med mig, och ambulansen kom ju på typ 10 minuter, det gick jättefort. Och sen så kom då de här ambulanstjejerna och de undersökte henne och pratade med henne, och ja, Chloe förklarade själv liksom att det är väldigt ont här uppe i nacken, gjorde det ont va? I hålet. I hålet, ja. Och det gör inte länge nu. Vart är det ont nu då? Ja, muskeln eller liksom ledbanden som är här. Och sen även här uppe, för det var ju här smällen tog. Men hjälmen gjorde ju sitt liksom. Men de undersökte henne och vi fick liksom lyft henne på en bår. Som inte var så skön att ligga på, eller vad tycker du? Hon fick bula ut av den. Ja, den var hård. Men det är ju det att de måste ju vara fixerade, de här bårarna. Och sen så fick jag åka med i full stallmundering. Alltså jag skämdes lite över att komma in. Och du vet, jag var smutsig och luktade ju säkert så äckligt också. Inte för att det spelar någon roll, men det var så här. Ja. Ingen höjdare. Men när vi väl kom ner till Östra, de tog ju också lite örontemp på dig och puls i lastbilen, i ambulansen. Men sen när vi väl kom ner till Östra så stod det, du ihåg hur många människor det var där inne? Jag gick förbi vad de stod där bara. Det var så många människor. Titta på mig. Oj, vänta, det var franskt, tycker ni. Nej, men jag har sagt såhär, det kanske var 6, det kanske var 8, I don't know. Men de, helt fantastisk personal. Alltså jag tror inte att någon av dem kollar på våran YouTube-kanal. Men om någon känner någon som, ja, helt amazing. Vi hade en läkare som var helt jättebra och alla var... Olle hette han, ja. Och sen var det, nej men det var även undersköterskor, det var sjuksköterskor, det var underläkare, det var allt möjligt typ av människor att se. Men alla var helt fantastiska. Jag önskar verkligen att de fick all uppskattning som... Kolla med mig nu. Nu ska hon gå till tackställningen. Och rutan, nej, jag hatar den här tackställningen, jag blir så osäker då. Men de undersökte dig från topp till tå, de klippte sönder dina kläder. Och inte byxorna. Nej, inte byxorna, men tröjan. Fast jag hade faktiskt linne under. Ja, du hade linne under. Och sen satte de på sina elektroder. Och de... vad gjorde de mer? De satte tog blodprov. Grejer. Och sen så fick du Alvedon i armen. Men du var så duktig. Du var liksom helt bara fokuserad. Svara på deras frågor. Lyssna på vad de sa. Allt. Så det var verkligen fantastiskt. Men det var ju då återigen nacken här uppe som gjorde ondast. Och då ville de att hon skulle göra en CT-scan. Och det är ju när man åker in liksom i ett typ av rör. Men det var ju inte hela kroppen, utan det var ju bara nacken och halsen liksom. Men där inne fick du välja färg ju, i röret. Mm. Vad valde du för färg då? Rosa. Rosa. Tycker du det var läskigt? Bara inne i röret. Jag klävs ju förbi så det var jättetrångt. Ja. Men vad lät det då? Som en tvättmaskin. Men det är ganska fort. Jag tror inte du var inne med en till 5-10 minuter kanske. Men du var jättemodig. Men det var ju inne i röret 5-10 minuter. Jag tror det. Det är jättefett. Hon står i samma ställning. Mm. Och nu tar han ut. Han bara, snälla kom inte att attackera. Jag tar min telefon. Jag vet inte vart den är någonstans. Ja, nej men så sen åkte jag tillbaka till rummet. Det här var ju som sent på kvällen också. Vi åkte in vid 8. Jag ringde till akut, till SOS till 112 klockan 19:33 och klockan 19:15 var vi redan inne på akuten. Så det gick verkligen fort. Och sen så vid 10 tror jag vi fick svar på CT att
det såg bra ut. Och det som är så bra med CT jämfört med vanlig skelettröntgen är att du ser så mycket mer runt om. Men allting såg på det i alla fall bra ut, vilket var skönt. Och då fick du ju lov att börja sätta dig upp lite efter att ha legat ner i nästan 3 timmar. Hur kändes det? Du var väldigt skakig. Ja, ja. Ja, och du frös. Du fick ju såna här, hon fick ju såna här filtar på sig. Och så vet jag att du sa det när du låg där. Så bara, alltså gud, de här filtarna var helt fantastiska. De är jättevarma. Men det är ju såna landstingets blåa filter. Men de ligger ju i en värmebox typ. Men det är metall i dem. Det är metall i dem också. Ja, det var det. Att jag skulle på den Ja, nej. Så, och då fick du också en liten smörgås och lite saft. Ja, jätteklick. Ja, men det var väldigt kall smörgås sen. Saften var väl god? Ja. Nej. Inte god heller. Nej. Inte mammas saft. Men sen så var det ju då diskussion om vi skulle ligga kvar över natten på observation eller om vi fick lov att åka hem. Och den läkaren som hade hand om oss då, Olle som han hette, han skulle sluta jobbet 12 på natten. Och då var han så här, jag vill att ni är kvar fram tills jag slutar så jag kan diskutera med min kollega huruvida vi ska flytta er till ett rum där ni ska sova över eller om ni får lov att åka hem. Så vi låg där och väntade. Läste lite böcker och lekte lite med sådana här kul som man putter, sådana här snurrputt. Snurrputt. Men du var ändå väldigt gott mod. Men sen så bestämde vi att vi fick lov att åka hem. Så det var väldigt, väldigt skönt. Och du sov, jag sov med dig hela natten. Och du sov och sov och sov och sov. Och sen, mm. Ja, och igår så var du... Ja, men alltså det är svårt också när man Chloe har ju väldigt mycket energi och sådär. Så att igår var du lite för energisk, vilket straffade sig på kvällen sen. För att du, då började du må illa, och man hade svårt att äta. Och sen så fick du väldigt ont här uppe. Du sa att det kändes som att du hade bränt dig i solen i hårbotten. Ja. Men det är bättre idag. Men du har lite... Nej, det gör jätteont. Gör det ont idag med? Mm. Mm. Nej, så 2 dagar nu hemma från skolan. Men det är ju fredag idag, så nu hoppas vi på att du kan gå på måndag. Då vill jag bara. Men det blir inga tävlingar. Det blir inget Drammen. Det blir ingen ridning. På ett tag. Det suger. Mm. Men tyvärr så är det ju så. Och sen måste jag faktiskt säga, vi har ju hemförsäkring då. Och vi fick med ett intyg om att hjälmen då var fördärvad. Vilket också gjorde att jag ringde till mitt försäkringsbolag och sa så här, hej, nu är det så att vi har varit med om en olycka. Hennes hjälm har gått sönder. Så här ser hjälmen ut. Och det här är vad den har kostat. Så skickade jag in då vad den kostade och allting sånt där. Och alltså på en halvtimme då. Alltså det gick så himla fort så bara hej, vi kommer att ersätta fullt pris för hjälmen. De kommer finnas på ert konto inom 2-3 dagar. Jag bara, va? Alltså det var helt galet, vilket jag tycker är fantastiskt såklart. Men att det liksom var så, nu hade vi alla papper. Vi hade papper från läkaren, vi hade liksom bilder på hjälmen. Vi hade allting liksom i sin ordning. Men att det var, funkade så bra. Chloe, vi tar din tröja, blir lite förstörd när du gör så. Nej. Jo, så. Så otroligt bra, verkligen. Men man får perspektiv och man får extremt dåligt samvete som förälder. När man utsätter barnen för den här typen av faror. Men samtidigt så kan det ju hända olyckor. Så ser du på de där två. Ändå, men... Hon är ju, det är så himla roligt. De beter sig så märkligt. Men det bara stirrar ut henne liksom. Hur jag går. Jag har faktiskt tagit ut dem efter att jag har gått ner och flyttat på Alina.
för de har så mycket energi, va? Det ösregnar här idag och det är riktigt, riktigt dåligt väder. Men gud, tänk om det är Hildi som har ringt och har flyttat skolan. Ja, jag måste kolla. Du kanske kan prata lite med i kamera. Jag lever. Var är hon? Jag gör ont i ögonen här. Hur mycket är ens klockan? Undrar om vi sitter på den, Chloe? Ja, kan vi göra. Nej, men... Då, vad fan. Hon slutar nog inte lika snabbt, men... Ah, ja. Men... Ja. Att du alltid ska vara med och vara i vägen. Okej, okay, gå och ta med dig. Okej. Okay. Nej. Gå ner, gå ner. Nej, gå ner. Gå ner. Vad händer med dig? Passa. Om man har lite gammal armbåge. Nej. Men... Med det sagt så vill vi ändå förklara att vi vill tacka alla som har skrivit till dig och som har kommit med till center. Ja, det är ja, fast jag vet en till faktiskt. Ta, eller säga, Louise och de ringde förut. De hade en liten grej. Vi kan åka förbi det sen. Hälsa på Elpa. Men tack. Vill jag med? Ja, ja. Du? Men tack verkligen alla som har hört av sig och ni är helt fantastiska. Och som sagt, olika sker och... Jag var inne på Instagram mycket för jag och med några kompisar brukar jag höra. Tog Fia. Nej. Sen hade du väldigt mycket grus i öronen också. Han bara, lite grus. När du låg och sov så låg jag och pillade ut grus här i örat. För du hade hur mycket som helst och säkert massa kvar. Men det var i alla fall en liten storytell om vad som har hänt. Jag hade också badat så djupt. Ja, men grus. Ja, vätskan är nog från när du badade. Men gruset är ju inte från, det är ju från badduken. Ja, jag trodde det var Afrika. Men tack för att ni kollade på storytellen. Skicka gärna en krya på dig till Chloe om ni vill och tumma upp videon om ni känner för det. Så ska vi snart åka och hämta Hailey nu. Det blir bra. Och ska flytta på Alina också. Men tack, tack, tack. Puss på er. Puss, puss, hejdå!